Harry C. Triandis, professor i psykologi, sa 1994 att kultur är något som människor har skapat. Det är saker som ökat vår möjlighet att överleva och den har gett positiva effekter. Det är därför den fortsätter i generation efter generation då de talat samma språk och levt på samma plats. Dövkultur är svårt att förklara på ett kortfattat sätt. Nästan omöjligt faktiskt. Det finns många förklaringar. Alla hör ihop på ett eller annat sätt. Vi måste börja med att titta på vad orden kultur och dövsamhälle betyder. När vi sedan förenar dessa betydelser kan vi få en tydligare bild av vad dövkultur och dövkulturarv är för något. Vi vet att dövkultur ger oss positiva effekter och att den är väldigt viktig. Den har påverkat oss döva och vår omgivning. De positiva effekterna vill vi bevara och föra vidare i generationer. Så även de får glädjen av att ta del av kulturarvet. Det kan till exempel vara vårt språk, teckenspråk, normer, sägner, sammanhållning och gemensamma erfarenheter. Det kan också gälla vår scenkonst, konst, arkitektur, bebyggelse och litteratur. Man skulle kunna säga att man definierar kultur utefter språk, konst och värderingar. Det gäller också grupperingens regler och normer som förs vidare i generationer. Vårt levnadssätt i samhället gör att alla människor har en hög kulturell förmåga. Vi lyfter alltid det som en stark egenskap som förs vidare. Det är en kompetens som förs vidare i generationer. Här i Sverige har vi två olika begrepp av ordet kultur som används när vi skriver eller pratar. Det är det humanistiska kulturbegreppet och det samhällsvetenskapliga kulturbegreppet. Skillnaden mellan dessa är att i det humanistiska kulturbegreppet räknar man in den konstnärliga kulturen och kallar det även för det kvalitativa kulturbegreppet. Till det här begreppet så räknar man först och främst allt det som har ett uttryck av underhållning eller skapande genom konstnärliga tekniker samt en del filosoferande. Det kan vara böcker, musik, konst, film eller scenkonst. Men det kan också vara arkitektur och formgivning. När vi till vardags använder ordet kultur så menar vi oftast det humanistiska kulturbegreppet. I det samhällsvetenskapliga kulturbegreppet syftar man främst till sådant som är socialt överfört. Det kan vara både små och stora saker. Det humanistiska kulturbegreppet kan ses som en grund där det utökas med olika aspekter där man jämför olika sociokulturella grupper. När vi jämför dessa grupper kan vi se en skillnad mellan dem. De har olika kultur. Ordet kultur beskriver hur olika folkgrupper lever. Som när barnen växer upp, hur deras liv ser ut. Det kan innefatta religion eller levnadssätt, alltså hur man lever. Som exempel kan vi ta samerna. De lever i sin kultur, precis som indianerna och romerna har sin egen kultur. Alla har olika sätt att leva, olika religion och sina egna kulturtraditioner. Oftast har man en nationell kultur, som till exempel japansk, amerikansk eller svensk kultur. Men det finns kulturer som inte har en koppling till land eller religion. och En av dem är dövkultur. Dövkultur är ett levnadssätt, synsätt, erfarenheter, kunskaper och normer som genomlevs och sprids. Dövkulturen är starkt kopplad till teckenspråket. Det är grunden i kulturen. Dövkulturen förstärker medvetenheten och identiteten hos döva. Det i sin tur stimulerar den personliga utvecklingen. Dövkulturen är nerven till dövas liv. Sveriges Dövas Riksförbund, SDR, beskriver dövkultur på deras hemsida så här. Vårt modersmål är det svenska teckenspråket. Genom det har vi fått gemensamma erfarenheter som är unika för dövgruppen. Vi behöver varandra för vår språkliga gemenskap. Hörande barn till döva föräldrar och hörande syskon till döva barn får också del av dövkulturen, vilket ofta präglar även deras vuxenliv. Den skapande kulturen i form av teater, konst, poesi med mera på vårt språk och våra villkor innebär ett berikande av våra liv och förbättrar vår livskvalitet. Dövkultur innefattar muntlig tradition med berättelser som bekräftar definitionen av döva som en kulturell minoritet. Berättelserna har utvecklats till historiska myter som oavsett historisk sanningshalt utgör grunden för vår gemensamma ideologi och kulturella tillhörighet. Begreppet dövkultur började användas 1982. Då började vi se döva som en språklig minoritet och begreppet började användas. Teckenspråk har och kommer alltid att vara kärnan i kulturen. Dövkulturen har funnits så länge döva teckenspråkiga grupper har funnits. Det unika med dövkulturen är att den inte är arvsbärande. Om man jämför med andra minoritetsgrupper, som till exempel samer, så föder en same ett samiskt barn och kulturen förs över på det sättet. De flesta dövar hörande föräldrar, vilket gör att dövkulturen inte förs över automatiskt. Men dövkulturen är stark och överlever generation efter generation. Och Det visar att dövkulturen är stark och har en stark sammanhållning. Ordet dövkultur beskriver den teckenspråkiga gruppens naturliga känsla av att få träffa andra likasinnade med samma språkkulturella livsstil. Man känner sig hemma i dövkulturen och det är där man uppfyller sina naturliga sociala grundprinciper. Döva uppfattar ofta sig själva som en social och språklig grupp med ett eget språk. Den döva gruppen har många likheter med övriga minoritetsspråkgrupper i Sverige. Dövkulturens grundprinciper är de samma i hela världen. Kärnan är att jag är döv och använder teckenspråk. Hörande barn till döva föräldrar, koda, anhöriga, vänner eller yrkesfolk inom den teckenspråkiga världen kan identifiera sig med dövkulturen. Döva i Sverige är bikulturella och lever i både dövkulturen och i den svenska kulturen. Kännetecken för dövkulturen är att de har gemensamt språk, gemensam identitet, gemensam historia. De har egna normer och värderingar. De är världsmedborgare. Att man har en stor familj även över landsgränser. Och har behov av konsultativitet, alltså informationsutbyte. Kulturarv är alla materiella, alltså fysiska saker och immateriella saker som påverkats av människor. Det kan vara miljöer, verksamheter, traditioner eller kulturmiljöer. Det innebär alltså att människan har påverkat miljön, platser eller områden genom byggnader eller liknande. Överallt finns det spår av vårt gemensamma kulturarv. Spåren korsar varandra, går parallellt eller växer samman. Men likt ett väldigt garnystan så hänger det på något märkligt sätt ihop. Vi formas av det samtidigt som vi är med och skapar det. Vi lever i en ständig utveckling där det känns som att hjulen snurrar snabbare än någonsin tidigare från människors rörelse över världen till ett ökat informationsflöde i digitala medier. Nya kulturarv formas och förändras hela tiden. I tider av stora samhällsförändringar kan vårt gemensamma kulturarv ha stor betydelse för människors identitet, livskvalitet och känsla av sammanhang. Hur fungerar egentligen dövkulturarvet? Jo, det förs vidare från en döv person till en annan döv person, som en andra familj. Eftersom de flesta döva föds av hörande föräldrar så ges kulturarvet av andra personer. Inom dövkulturen har man kunskaperna kring i hur man hanterar livet som döv och hinder i samhället. Döva har också utvecklat egna sociala normer och värderingar. Vi lever även i det svenska hörande samhället så vi vet hur det känns. Den känslan kan vi föra vidare till andra döva. Dövas kulturarv har inte knappt diskuterats eller lyfts fram i det svenska samhället, även om den naturligtvis har funnits i alla år. Vi döva är bikulturella, där den svenska kulturen är stark i samhället. Dövkulturen däremot har inte lika stark ställning i samhället. Vi finns i en minoritet och glöms därför lätt bort. Döva har i många år kämpat för att få dövkulturen erkänd av majoritetssamhället. Vi har många byggnader som exempelvis Stureskolan i Örebro, som tidigare varit Birgittaskolan eller Manillaskolan på Djurgården i Stockholm som starkt symboliserar dövkulturen. Vi har flera historiska materiella uttryck utspridda i landet. Dock har ingen samhällsmyndighet tagit ansvar för dem. Istället är det ideella föreningar, som Per Aron Vänner och Sveriges dövhistoriska sällskap som försöker samla ihop alla dövkulturella föremål. Idag finns det en liten utställning på Västanviks folkhögskola. Västanviks folkhögskola och alla dövskolor i landet har en stor och viktig roll i att erbjuda dövkultur till varje ny generation. Skolorna är en plats för döva barn, ungdomar och unga vuxna att få utvecklas till starka dövindivider och bli stolta över sin kultur. Riksförbundet DHBs projekt Dövas kulturarv genomfördes mellan åren 2017 till 2020. Projektets syfte var att bevara dövkulturen genom att dokumentera historier på teckenspråk. Berättelserna arkiveras sedan hos Arkivcentrum i Örebro län. Och framtida generationer kan därmed se dessa historier berättas direkt på svenskt teckenspråk av personer som själva upplevt det de berättar om. Projektet har också gjort läromedel för att undervisa om dövas historia och deras levnadsvanor förr i tiden. Projektet är bara en liten del av hela dövkulturen och dess arv. I det humanistiska kulturbegreppet har dövkulturarvet alltid förts vidare. Oftast genom teater eller konst som till exempel de via. De via är visuell konst som representerar dövas erfarenheter och dövkulturen. Här har bland annat Riksteaterns Tystteater en viktig roll inom scenkonsten. De lyfter ofta fram dövhistorien för att utbilda både döva och samhället om dövkulturen. Våra döva konstnärer och skådespelare ska ha beröm för deras arbete att föra vidare dövkulturen. Dövkulturen måste bevaras precis som alla andra kulturer och för att bevara den måste samhället ta ansvar och erkänna dövkulturen. I begreppet arv ligger att det är något som redan finns och att vi som lever idag har fått det av tidigare generationer. Men kulturarvet har inte några bestämda tidsgränser och redan i vår livstid deltar vi i skapandet av både vårt eget och morgondagens kulturarv. Det går därför inte att ange när en företeelse blir en del av kulturarvet. Vissa saker syns nästan genast, för andra kan det dröja längre. När nya delar av kulturarvet lyfts fram glöms andra bort. Vissa delar utvecklas aldrig medan andra blir klassiker. De kanske ständigt upptäcks och nytolkas. Vi alla har ett ansvar för att bevara och berika kulturarvets mångfald och att lämna vidare till nästa generation. Björn Holm, författare och journalist som skrivit Duvan i Provence 1998. Han sa så här. Det finns ett enda sätt att förstå en annan kultur. Och det är att leva med den. Flytta in i den. Lära sig språket och sederna. Förståelsen kommer senare. Och den har inga ord. För i samma ögonblick man begriper hur det fungerar försvinner behovet till förklaringar. Ni är alla välkomna till dövkulturen för att förstå och uppleva den. Ta ert ansvar att bevara den och för över kunskapen om den till nästa generation.